Hej, jag skulle vilja berätta om en av mina större läsupplevelser under de senaste åren. Och det är Knausgårds Min kamp. Jag hade inte tänkt att läsa dem alls när de kom, för jag tyckte att han var väldigt upphåsad i pressen som en popstjärna. Och det var 6 väldigt tjocka böcker som jag inte kände mig sugen på. Men sen träffade jag min äldsta barndomsväninna som sa: Anna, du måste läsa dem. Du kommer komma ihåg så mycket om vår barndom. Och det gjorde mig förstås lite intresserad, och jag litade på hennes omdöme, så då började jag med den här del 1 och blev omedelbart fast och sträckläste alla 6 böckerna. Och har nu också gått med i Knausgårds hyllningskör. Det här är en självbiografisk roman och den handlar om livet, död, kärlek, sorg, vackert, fult, smått, stort. Han har en fantastisk berättarförmåga och ett otroligt flyt i sitt språk. Han är också brutalt äkta när han berättar om sina känslor, så man blir väldigt drabbad själv. Allt finns med, hela hans liv, från liten pojke genom sin stökiga tonårsperiod och som vuxen, ung, missförstådd konstnär, som gift man och småbarnsfar. Det är inte kronologiska händelsebeskrivningar, men det är inget problem att hänga med när det växlar. Jag blev väldigt intresserad av Karl Ove Knausgård och hans liv, samtidigt som boken gav mig väldigt mycket. Det väckte upp mycket minnen från mitt eget liv och min uppväxt. Många känslor och tankar är detsamma för väldigt många människor. Så därför tycker jag att det här är en bok för alla. Och jag tycker att Knausgård har en unik förmåga att sätta ord på det här. Så tack så mycket, Karl Ove, för det.